Vad ska ange funktionens definitionsmängd och värdemängd? Då. Och om vi börjar med värdemängden. Så, där. Så kan ju i princip den här vinkeln y vara hur liten som helst. Den kan inte vara noll. Men den kan vara jätteliten. Om den där vinkeln och den vinkeln tillsammans är väldigt nära 180 grader. Så det gör att den här eh, y här då. Det är alltså y värden som är i princip just större än noll. Väldigt, väldigt nära noll. men... Inte riktigt. Och sen så om vi tänker oss att x här är väldigt, väldigt, väldigt små. I princip nästan obefintliga. Då är ju vinkeln y nära 180 grader. Så värdemängden kan gå från mellan 0 och 180 grader. Och så ska jag sätta grader där också. Så där, Om vi då tittar definitionsmängd. Det är då vilka x-värden som är tillåtna. Ja, den här vinkeln sa kunde vara hur liten som helst men den fick inte vara noll den heller. Så det säger det att x är en vinkel som är i alla fall större än noll grader. Och sen har vi vinkelsumman på en triangel eftersom de här två är lika stora så kan de här två tillsammans inte vara över 180 grader. Den här vinkeln måste också vara någonting. Så det gör att den här vinkeln tillsammans med den vinkeln måste vara lite, lite mindre än 180 grader som störst. Så det betyder om den och den tillsammans ska vara lite mindre än 180 grader då ska ju den här vinkeln x vara lite mindre än 90 som störst. Så Det säger att definitionsmängden går från 0 grader till 90 grader.